familjer, vad ska man göra för någon ska ju. Det viktigaste är att man inte går dit och kan lösa. Det är väl så. Eller vad är skämma ut sig egentligen? Vilken nivå är det riktiga som förlorar kanske kan man inte. Allt är relativt. Jag skämmer ut sig i den här ligan, det är såhär good tap. Du tappar, du skämmer ut hela klubben. No pressure. Det var så här, alltså shit, han drog upp sig själv hela, alltså det var så här, det är inte vanligt, det händer inte på träningen det där. Grym erfarenhet. Vi får hjälte Mölndal till inläggen. Första samtalet. Det är så jag kände också när jag var på bio. Det var inte hur mycket som helst. Där sitter jag med min bajsnäm. Det blir löjligt till slut. Det blir såhär girigt. Ja då! Jag kunde mycket. Är det bara så känd? Jag kunde mycket om det. Det är det finns bidrag i början. Ja, sånt där är inte så bra på det. Det är mer bara jag kan bokföring. Ja, du kan bokföring. Allt det där. Men sen finns det finns ju såna där saker. Vi tänkte starta ett gemensamt eller separat? Nej, gemensamt. 50-50. Sonja Andersson. Hon kommer få gå sjukt. Hon är sjuk. Om ni ska starta AB, starta det innan årsskiftet. Ja, för det är utdelningsutrymme och sånt. Du kan bara tillgodoräkna dig om du äger aktierna vid ingången av året. Så att det är ett bra tips. Om ni ska starta om det är klart. Köp innan decembers utgång. Du menar, vi kan få ut pengar nästa år? Men jag tänker så här, när man startar ett AB, kan man ju ta ut utdelning. Men för att kunna ta ut utdelning så måste du ha utdelningsutrymme kanske. Och det här är något man samlar på sig varje år. Annars kan du inte, till exempel om du startar i januari, du får ingen utdelningsutrymme 2019. Då kan du inte ta ut utdelning till 20%. Men om du startar i december, då får du den här standardbeloppet förstår, det är typ 160 000. Och det här kommer du kunna spara vidare i framtiden. Det här är ett belopp man får varje år. Varje år? Ja, varje år man har det. Då får man 160-150 000. Den som man kan utgöra till 20%. 20% ska man få hälften.
Så om du har tagit ut lön, det känner så jävla mycket. Då tar du bara ut till brytpunkten. På vilket sätt skiljer sig de pengarna från vad var det uttaget? Är det inte alltid 20%? Nej. Det är ju lön. När du tar ut pengar i aktiebolaget, då måste du ta ut lön. Och då är det ju skatt och sociala avgifter. Right, för precis, de pengarna som övertygar för företaget måste maxa det på lön. Eller det är det. Se att det är företaget är 3 miljoner. Och då vill du få ut det till så många skatt som har en målsättning. Då vill du ta ut lön till en viss del. Allt över där är extra 20% skatt. Det vill inte du betala. Så du betalar ut lön till brytpunkten. Sen allt utöver det tar du ut utdelning. Det är så man gör. Så lön upp till en viss punkt, vi säger 400 000. Så allt utöver det är utdelning. Det är så det funkar. Men för att kunna ta ut utdelningen så måste du ha utdelningsutrymme. Det är något du gör i grupp för dig själv. Och det tar du på dig antingen i två olika regler eller två metoder du räknar ut. Den ena metoden är fast belopp som du får ta ut. Det är det som jag pratar om. Och sen den andra metoden är hur mycket lön man kan ta ut lön. Och så får man räkna 50% av de löner man kan ta ut. Det där är en annan grej. Ja, det är en annan grej. Det blir inte år ett. År ett, man måste ta ut löner året innan det. Det är så jävla krångligt. Så det första du kommer få, det är det här schablonbeloppet och standardbeloppet. Men du måste äga aktierna vid ingången av året för att få det. Om du startar nu i januari, då får du inte det. Då kan du glömma, då blir ingen utdelning. Ja, så har du kanon år, det blir ingen utdelning. För du kan inte tro, då har du inte en utdelning. Du måste vänta nästa år. Det är så det blir, det är därför jag sa att om ni bestämt det, startar innan december. Så att, alltså, då har ni ägt aktierna vid ingången av året. Jag har bestämt, det enda som är... Du måste vänta med det. Jag tänker inte gå ut som en person för april. Jaha, jag får det. Ja, det är nästa betydelse. Nej, det är för bolånet. Jaha. Det är liksom, du får, kommer under det här amorteringskravet och banken vill att vi ska fast. När vi tar lånet så är det som en match. Jaha, fan vad knas. Det är det vi sitter och räknar. Fan vad knas. Visst hade vi gjort det här typ 2-3 veckor. Du kan starta den, du behöver inte driva den, du kan bara starta den. Bara ni äger aktierna vid ingången av året. Det är inga pengar som kommer ticka. Exakt, det är inget. Det bara ligger där, det är bara att man måste hosta upp dem, alltså för att starta bilen. Det är bara det. Jag hörde också en bidrag som ska sätta målen. Jag vet inte vad man får, jag har ingen aning. Jag tror att det är bara att prata med mig. Alltså. Det är det sjuka, jag har sett igenom det. Ja, men det fixar Alex. Jag har tagit upp det. Jag är redan klar. Du bara, this is news to me. Vad bra att du sa det igen, för att det var en förlust att starta den. Alltså det är en förlust. Det är 150 000 nu för några pengar som personer. Så var det för oss också, vi startade i mars. Så vi kunde också. Men nu är inte det något problem för oss. Det är inte problem. Ja, man kan alltid ta ut sig framåt, men man förlorar 150 000. Ja, det är alltid så. Nej, men det är så sjukt alltså. Inte branschen och eget bolag, det är typ grejen idag. Grejen är... Grejen är synarvon och folk fattar det. Det är liksom sexigt.